Hej, då var det dags för mera pensionärstips med mig, farbror Lawrence. När man är en längre tid i Spanien som jag är, så kommer det alltid den här stunden där man känner att nej, nu orkar jag inte mer att dricka rödvin. Och jag är helt också, jag är upp hit till med vitt vin. Vad ska jag ta mig till? För man dricka måste man. Nå, här kommer mitt pensionärstips. Och det heter rosévin. Det här förstår ni, det här är bra grejer. Det är som en blandning av vitt och rött. Och det är gott. Ja, men det är kallt, otroligt gott, så det är mitt tips. Men man ska inte dricka hela flaskan, för då blir man, som etiketten säger, en gris. Och det vill man inte vara. Man vill inte vara en sån här nuff, nuff, oink, oink här. Nej, men det där, det var mitt tips. Följ mig gärna för flera tips och tagga en kompis som kan behöva höra det här. Hej då!